Var det någon kompletterande fråga från advokat Persson? Nej, det är bra. Nej. Åklagaren hade någon fråga när det gällde åtalspunkten 1. Ursäkta, kan du repetera? Jag har inte fattat. Det är en ytterligare fråga från åklagaren. Och Sanna, på kvällen den 2 oktober då Dola greps så hördes du kort av polisen. Och då beskrev du en viss förändring i Dolas beteende den senaste månaden. Vill du beskriva vad den förändringen var och vad du hittade då? Ändringar i hans beteende märkte jag redan i december månad förra året. Men då var han inte så ofta hemma och han berättade som han sagt till mig på nattiden. Och då visste jag inte varför det förändrades. Jag tänkte att det kunde vara på grund av trötthet. Någon mer fråga från åklagaren? Ja, det känns som du hade mer du ville berätta där. Ja, så från februari månad började han försvinna oftare. Han blev mer aggressiv. Från april månad var det helt annan människa. Så han tittade med glasaktiga ögon och ja, det var helt annan person. Och kan du berätta om källarförrådet och huruvida Dola brukade vara där? De saker som vi hade ingen behov för samlade jag i en stor förpackning och sen tog den här förpackningen till källare för att vi skulle ha mer utrymme i lägenheten. En dag skulle jag hämta några saker från källare. Jag kom in och tog den här förpackningen. Men då trillade på mig två förpackningar med vitt pulver. Har du märkt om Dola är nere i källaren mycket? Efter att jag har hittat dessa två förpackningar med pulver var han ofta i källaren. Men han ville inte visa för mig att han var i källaren. Han kom på natten, kontrollerade, och det var viktigt för honom att kontrollera att jag sov. Sen tog han nycklar som hängde på en speciell platt i köket. Nycklar från källare hade bara jag. Därför försökte han att ta dem så tyst som möjligt. Sen såg jag att han gömde paket med det här pulvret i lådan för posten. Sen kunde jag hitta den här förpackningen i källaren på en annan plats. Sen hittade jag den i lägenheten. Det var en liten förpackning med hans medicin. Men innan att jag hittade det i källare kunde jag hitta det också i hans plånbok, i hans byxor. Det här började jag hitta efter att jag kom till Göteborg. Eftersom han bodde i Göteborg utan mig två år. Hur märkte du att han var nere i förrådet? Ursäkta, kan du repetera? Hur märkte du att han var nere i förrådet? Så först och främst i dörren finns det en titthål så jag kunde titta genom den när han gick ner till källaren. Och hur ofta gick han ner dit? Det berodde på när han fick samtal till hans knapp telefon. Om han var hemma och jag kunde se det. Ibland var det så att han var inte hemma ett tag. Sen gick han på natten hem, tog nycklar och gick ner. Brukar han gå ner efter att han fått samtal, sa du? Tack. Vet du vad det var för samtal eller vad Dola sa i de samtalen? Nej, det vet jag inte. Han försöker att prata kort. Fattat eller gå till ett annat rum, till exempel till köket och prata tyst eller gå ut och prata där. Vi har ju fått in en bild från dig som du ska ha tagit på Dolas telefon. Kan du beskriva
vad det är på den bilden som du kommer ihåg. Så jag har gjort den här bilden på hans mobiltelefon när föräldrar kom på besök. Hans pappa kan vara vittne till det. Och på bilden var det vågor och en vit pulver också. Nästa dag hittade jag den här vågen i hans bil. Jag visade honom och frågade vad var det för resten. Han var arg på mig och sa att det inte tillhör honom och kastade den tillbaka till bilen. Ja, han visste att jag såg dessa bilder med vågor och vitt pulver. Och han förklarade till mig att det var hans kompisar som skickar allt möjligt till honom. Men sen hittade jag meddelande i hans mobiltelefon att han har väckt och personen kan komma och hämta. Tack, jag stannade. Sen var det också bilder av hans kompisar. Det var unga män med vapen. Och sen såg jag en av dem när jag och barnen var på stranden. Från den här tiden var jag rädd att dessa människor såg mig och mina barn och de känner om mig. Advokat Persson? Nej, det är bra, tack. Mm. Jag tänkte det skulle kunna vara så att Abdallah har någon fråga, men vi kanske i så fall kan ta det efter, så behöver vi inte springa ner nu. Ja.